här ska vi in. Mm. Och snart ska ni föra en historia om Huvudbergsgrottan av min pappa. Mm. Mm. Han är faktiskt född här i Huvudberg. I grottan? Ja, i grottan. Det är här stor om hans uppväxt. Det är bara myter om en gubbe som de egentligen skrämde barnen med. En jätte var han? Ja, en jätte. Jätte. Det kan ha funnits en stor farbror som bodde här. Ja. Löt. Äventyrarna. Och där är ingången alltså. Oj, precis. Här var det. Kom i kyla. Jag var nyckel då. Åh, jäklar vad kallt det var. Ja. Här går man in då. Ja, vi ska just in och gå in i grottan. Ja, det blev... Nej, men vi får vara på fika. Ja, där ser man ut. Det är en teknogrotta. Nu gick pappa. Typisk. Jag kan filma upp det stort. Kan ju filmas med friska film. Vet du vad jag tänker på nu? Alltså, vad fast. Det är fotosession. Det är inte någon annan bra, eller? Nej, det är inte så skarpt. Man var skarpt på den här tog. Klagar du på mitt fotografi? Ja, man hade varit efter ett. Fick du någon bra bild? Mm. Det är mot just. Oj, oj, oj. Det är tyngre, måste gå upp. Ja, varför hittar de inte den där? Så där nere kommer jag ifrån. Vad tycker du är det? Hallå! Vad är det? Det är du som är Huvudbergsgubben!